julafton är en egentligen lite ångestladdad dag. För att vi börjar ju fira julen med finalen. För sen är det ju juldagen och annan dagen. Men juldagen borde liksom, eller julafton borde liksom vara sist. För nu kör man jättehårt och man jobbar hårt och man köper julklappar och man stressar inför julafton. Och sen på juldagen är man helt slut. Då har man ett slags julkoma. Och bara tycker, ja men nu kan vi slänga ut granen då. Nu är det ju färdigt.